Det mullrar och skakar i marken i Stockholm. Vad är det som händer under dina fötter? Och hur bygger man tunnelbana mitt i en storstad? I den här serien får du följa med på en lång resa mot kortare restider och nya resvägar genom Stockholm. Hittills är det mycket som har handlat om sprängningar. Just den här sprängningen skedde för 4 år sedan. Och nu ser det ut så här på precis samma ställe. Bygget av tunnelbanan har gått in i en ny fas som handlar nästan enbart om betong, betong, betong. För tomma bergtunnlar ska nu bli tunnelbana. Och det är på de 2 nya stationerna i Barkarby som arbetet har kommit längst. Vi börjar på stationen som heter just Barkarby, där betonggjutning pågår för fullt. Just den här gjutningen är väl upp mot 10 timmar. Thomas och hans kollega Urban är båda byggledare betong. Deras jobb är att ha koll på alla gjutningar. Varför det tar så lång tid är för att man kör in en betongbil i taget med ungefär halvt lass i varje bil. Det har att göra med stighastigheten, får inte vara för snabbt i formen för då får för mycket påverkan på formen så att den riskerar att ge vika. Betongen gjuts i sådana här formar som sen sätts ihop, nästan som ett väldigt stort legobygge. Betong är starkt, men inte på egen hand. Det har kommit ny armering. Armeringsjärn gör konstruktionen mycket tåligare och håller ihop betongen så att den klarar påfrestningar från vibrationer från till exempel alla tåg som kommer att köra förbi här. Vid den här bockningsstationen böjs armeringsjärnen så att de passar de gjutningar som ska göras just här. Vi tar oss till stationen Nacka. Även här står betongarbetet i fokus. En stor del av rulltrappsschaktet behöver gjutas i en enda gjutning som pågår i mer än 24 timmar i sträck. Gjutningen kan inte pausas. Betongen behöver komma in med ett jämnt flöde under hela tiden. Det ställer höga krav och innebär en stor anspänning för alla inblandade. Vi återvänder till Nacka lite senare. Tillbaka till Barkarby igen. Men den här gången till station Barkarbystaden. För ett otränat öga kan armeringen se ut som plockepinn. Men här lämnas inget åt slumpen. På 3-dimensionella modeller kan man se exakt hur varje armeringsjärn ska ligga. Det som är kvar här nu är städning. Gjutningarna avlöser varandra och Micke, som också är byggledare betong, kollar tillsammans med entreprenören på vad som återstår att göra innan det är dags att gjuta ett mellanplan precis nedanför det här rulltrappsschaktet. Det vi ser nu är ju mycket armeringsjärn och varje armeringsjärn ska sitta ihop med varandra. Så då najar vi fast dem och just det är ju ett pillerjobb. Det är det vi ser här nu när jag håller på att naja fast armeringen. Den nya tunnelbanan har ju inte börjat gå ännu, men ändå är det redan rusningstrafik i tunneln. Den här fasen av bygget kräver många fler transporter av både material och människor. Ska vi ta bussen ner i berget? Bussar i skytteltrafik är numera en vanlig syn på flera av nya tunnelbanans arbetsplatser. Hej hej! Det är klart att kollektivtrafik är den bästa lösningen när man ska till jobbet. Det blir många bilar om alla ska åka bil då, eller 4-5 pers kanske man får in i en bil. Men bilar tar plats, det är bättre att ha plats för byggmaterial och förnödenheter som behövs för att faktiskt bygga grejer istället för bara att transportera folk. Logistiken är knepig, komma till med allt och få fram allt material, alla byggställningar och alla förnödenheter det behöver. Och akta steget här. Vi bygger ett flerfamiljshus nere i ett bergrum. Det har sina utmaningar. Det är inte som att vara uppe på backen där man har ett par 3 tonkranar som står och hjälper en överallt. Och det är tjusningen med det hela. Det har blivit natt i Nacka
och gjutningen i rulltrappsschaktet pågår fortfarande. Här rinner betongen ner i formarna, men det är många timmar kvar. Här bygger vi nya biljetthallen i Barkarbystaden. Och det vi håller på med nu, det är en del återstående betongjobb. Men innan det blir så där snyggt så måste vi ju bygga också. Och då behövs massor av byggställningar runt varenda vägg som ska gjutas. Ja, byggarställningar är en väldigt stor del i det här projektet. Och det vi ser framför oss nu, det är ställningsbyggnation vi håller på för själva rulltrappschaktet där. Så att vi kommer resa upp både P-reform och ställning, så vi bygger ett valv ovanför det. Och det var ju mellan 35 till 40 personer som ställningsarbetare som jobbar i 2 skift. Plötsligt ringer Mickes telefon. Det är en kollega som behöver hjälp. Vi ska åka och titta på en gjutskada som har uppstått. En betongvägg som har spjälkat lite grann. Och när vi bilar ut just det området. Tjena! Ja, vi är här nu. Ja, perfekt. Bra, hej. Ja, nu är vi här vid skadan där vi synade var med entreprenören igår. Och vi ser fortfarande att det är en del grejer kvar. Ja, vi behöver ju komplettera med den som står, ta bort det där som sticker ut. Men det här ser ju bra ut. Ja, det är ju något som är ganska vanligt, att det blir vissa betongreparationer. Och i det här fallet har vi varit tvungna att vattenbila bort det som var dåligt och så ersätter vi med ny betong så att det blir tätt och bra och håller länge. Och sen får de ju förvattna mycket innan de sätter på formen och kan laga det. Ja, men tar du det med entreprenörerna? Jag tar med entreprenören direkt efteråt. I det stora hela så blir det ju som nytt igen. Hitta problem, lösa problem. Det är en byggledares vardag. Tillbaka till Nacka, där gjutningen äntligen är klar. Byggledare Andrea är både nöjd och lättad. Gjutningen gick bra. Man pumpade i 483,5 kubik betong. Det här var en viktig milstolpe för projektet. För nu är bottenplattan i rulltrappsschaktet klar. Så vi är nöjda. Åter till Barkarby och ett annat rulltrappsschakt. Här har vi då det som vi stod och tittade upp mot där nerifrån. Uppgången till våran biljetthall. Precis där Thomas står. Ja, där kommer du gå ut genom spärrarna. Så går man vidare in då mot nästa trafikslag. Fjärrtåg, pendeltåg, även bussterminalen som ligger bakom det. Ja, det är en stor knutpunkt som tar form här i Barkarby. Och när vi har byggt klart är det här en av 18 tunnelbanestationer. Vi har lagt 3 mil nya spår och byggt många nya resvägar genom Stockholm. Får du inte nog av tunnlar och tunnelbana? Sök på Nya tunnelbanan på YouTube och klicka på prenumerera för att inte missa något.